God morgon, god morgon. Ja, jag har legat här lite vaken och så, men jag är typ så utslagen efter att ha jobbat 10 till 19 igår och det var ju midsommarafton. Så det var ju lugnt som bara den väldigt, väldigt ofta, men när någonting hände, då kom det ju folk som bara den. Och så var det lugnt, så bara. Och det är då som är som värst, för att så kanske gick en timme, man hade typ ingenting att göra bara. Men nu har jag legat vaken här ett tag i alla fall och ja, förberedd inför dagen. Jag ska nog snart gå och duscha och äta någonting för klockan är cirka 12. För vid 14.00 måste jag vara klar, för då ska jag möta upp Adrian för jag ska vaxa honom så att han kan vara fin inför sommaren. Man bara, this will be fun. Nej, men det jag sagt åt dem att det kan göra lite ont. Sen beror det på vilken smärtgrad man, hur mycket smärta man tål liksom. Vissa tål ju mer smärta än andra. Så det ska ni få hänga med i denna vlogg. När jag hämtar paket eventuellt och på mig ens kommer till Hagby centrum. För de har skickat på mig tyvärr. Det här kommer gå, bara hämtar inom 12 dagar, så skickas det tillbaka. Jag bara, ja, jag kommer, jag kommer, jag kommer. Så. Ja. Så planen är ju duscha, fixa mig, klä på mig och fixa mig. Jag vet allt jag måste göra på morgonen. Äta någonting. Och sen är klockan 14.00 så ska jag vaxa Adrian. Så får vi se om någon sak vill vara med och hjälpa till. För sen är jag ledig idag på söndag, vilket är jätteskönt. Därför jag bara ligger här fortfarande i 12 i sängen och bara typ tar vara på livet och bara njuter. Alltså det här är så standard jag. Adrian kommer om en timme. Eventuellt de andra utan de också ska hjälpa till. Men eventuellt så blir det bara jag och Adrian. Men det är kul ändå. Men han kommer om en timme. Jag har inte duschat. Jag har inte ätit mig. Jag har inte tagit på mig kläder. Jag sitter här. Jag har kalsonger på mig dock. Men det kan inte visa så långt ner. Men som ni ser så har jag ingenting på mig. Jag har typ legat i sängen och bara tagit det lugnt och sett på YouTubers. Så nu måste jag börja kila på mig så att jag blir klar någon gång. Annars så kommer Adrian skriva såhär, jag är på väg, jag är där om 5 minuter. Jag bara, fuck. Så nu ska jag bara tvätta ansiktet, sen hoppa in i duschen. Så nu är klockan typ 10 över och jag börjar bli klar. Vilket börjar bli skönt. Dock så rakar jag mig ju inte för att jag ska testa någon så här rakmaskinapparat och så kan man ta en före och efterbild och göra en video när man testar den. Och då måste man ju ha någonting att raka bort så att det här måste växa ut lite grann. Så ni får ta det att jag får få lite skägg och mustasch och så. Men vad gör det om 100 år? Så nu ska jag bara ta på mig någonting, sätta salt så att det ska bli hårt och gå ner och äta. För att jag börjar bli hungrig. Liksom riktigt hungrig. Jag och min fina tidsuppfattning är som den är. Så att jag har precis ätit klart. Jag har inte fixat håret, jag har inte fixat ansiktet. Jag har inte varit kläder, jag sitter fortfarande här lite halvt naken. Och ska... Och de kommer... Adrian och Elin kommer om 10 minuter för jag och Jelena. Ska jag hjälpa Adrian att vaxa för att det känns som att det kanske blir jobbigt ifall han spretlar och håller på. Så kan det behövas hjälp att hålla fast honom. För Brolin bara, jag kan inte, det går inga bussar på helgen. Man bara, cyklar. Hon bara, nej så kul ska vi inte ha. Man bara, nej, det är en förlust. Ja, så jag ska snabbt fixa mig väl lite kläder så hörs vi när de har kommit. Så, nu ska det bara vara 1 minut kvar tills alla kommer och jag har fixat håret, jag har accessoarer, jag är inte naken längre och jag röjer lite undan i rummet för att det inte ska se ut som en svinsten när de kommer hit. Så, nu ska jag bara vänta på att de kommer, sen får ni höra lite mer sen. Vad brun ser ut alltid. Jag tror det var normalt. Jo, men det måste ju vara ljuset här. Eller?
Jag vet inte om det blir här. Ja, vi märker. Men här! Ja. Helena och Adrian. Och vi ska vaxa han. Så får vi se hur det blir. Skriker han? Kommer han gråta? Kommer han njuta av smärtan? Ja, jo, du vet, njuta av det här. Det är omöjligt. Oh. Men nu ska vi bara förbereda så får ni se mer snart. Puss! Åh, oh, så drar du en snett också. Fy fan vad elakt. Jag ser till att du drar, räkna ner. Jag drar på tre. Ja. Oh. Ett, två, tre. Jaha. Aj! Vad hände med första draget? Det har varit fel. Ja, jag kände det. Aj, vad ont gjorde. Jag har våtservett som tur är. Hur kan folk göra sådär frivilligt? Ett, två, tre. Aj! Nej, inte för fem öre. Ett, två. Aj. Nej. Ett, två. Nej. Aj. Ah. Aj. Vi testar en gång till med sanden. Det här är liksom mitt orörda hår. Jag har aldrig rört någon så mycket skit. Alltså man brukar inte röra sina brösthår. Nej, jag känner det. Förstår varför. Jag rakar mig här. Nej, jag går inte upp. Ett, två. Det här är det genast. Men jag börjar nummer två. Det här ska jag visa på distributionen sen. Ett, två. Aj, vad ont det gjorde! Aj! Aj! Ah, det svider. Åh, det här känns lite mer så groteskt ont. Jag vill inte. På tre. Nej! På fyra. Nej. På tre. Ett, två, tre! Aj! Hans rygg är i mun. Andas ut. Andas ut. Andas. Fredrik. Vänta, säg till innan. Gud, filmar du redan? Ja, men det... gode gud. Ja, jag drar om 5 sekunder så... Okej. Släpp. En. Två. Tre. Fyra. Din hora! Ingenting händer ju. Det är ingenting händer, du måste sätta dit den igen. Jag gråter. Upp med armen, ingenting händer. Ja, du blöder. Blöder jag? Ja, du blöder. En, två, tre. Nej, gick jag. Vi kör andra sidan också då. Ja, det gick typ inte bra. Vi kör andra sidan, mannen. Varsågod. Sen har du väldigt kalla händer, bara känner jag. Ja, jag kanske lite tvättar dem för att med kall vatten och lite varm vatten här. En, två, tre. Men det gick jättebra. Killa upp med armen. Upp med armen. Vi är inte klara. Nu blöder i alla fall inte. Så, still. Chilla. En, två, tre. En, två, tre. Okej, jag ska duga. Jag bra. Ja, nu ska vi hem till den här saken för hennes mamma ska grilla. Och Aria ska lämna oss för att han tydligen har andra vänner. Vem vill umgås med den här? Jo, alla. Ja, men nu ska jag hem till Helena i alla fall och grilla. Eller hennes mamma.
inte skulle äta. Ja, nu är det hemma här hos Jelen och det är jävligt här. Hon har hundar, skaffat en ny hund. Har vi hennes bror Alex. Så nu är vi här. Bättre på. Siva musiken i Jelena. Det är hennes mamma. Hon flyr, hon vill inte vara med. Hon hatar oss. Okej, nu kommer det hundar överallt. Jävlar! Inte mitt ansikte! Okej. Chilla. Frankie, gå ner. Så, ja. Här hos Jelena blir man nästan mördad, men det kommer man ta. Det är nog fint och skönt väl sitta runt och ta det lugnt. Så, nu har vi ätit här och vi ska dricka vin och hembränt och allt möjligt. Och vi måste bara få upp den och jag har ut fått den. Upp den här. Har du fått ut den? Så nu ska vi börja dricka lite. Men vi ska titta på trädgården. Så hörs bra. Så hörs vi sen. Filma din hund då. Och där har vi Fredrik. Nu väntar jag bara på att Jelena ska bli klar på toan. Liksom hon ska bara sminka klart sig lite grann. Och hon ska bara puffa upp sig lite grann. Sen så ska vi ta spårvagnen till trädgården. För att vi alla fick inte plats i en taxi. Eller det finns ju 10 taxigar. Men vi förstod inte vad man beställde än. Och Jelena tyckte det var lite slöseri på pengar att vi skulle ta en taxi. När vi ändå har månads- och årskort så att nu väntar jag på henne. Sen ska vi dra till trädgården. Hör det mysigt med hennes familj som jag sagt redan innan. Sen får ni ha det så bra. Så här ses sen. Och här är Jelena. Vi sitter här i vår spårvagn och vi sitter här i taxin och ska åka till trädgården och det ska bli jättekul liksom. Vi har ju milfen här och dilfen och broden och allt möjligt här. Och liksom min kissblås har klart av att hon sitter på mig. Men om du hittar någon fartgubb, kan du köra över det så är det jättegullig. Alltså den här kameran gör så att vi får jättefina ögon. Jag köper bara bra kameror. Vet du vad du ska göra nu, Jelena? Du ska hoppa lite om man är så kissnad. Nej, det tycker jag är elakt. Vi är elaka. Jag vet. Familj. I våra familj så betyder elak kärlek. Har du inte en låt här? Jo, det här är kund. Alltså ni ser ju värsta milfen här liksom, cougar. Watch out that is out there. Här är Fredrik nummer 2, han typ bara såhär wanna be me, men liksom jag heter Fredrik innan honom. Han kanske är typ 50, men shit. Så ja. Alltså Jelena. Ja men kram, hej hej. Vi måste till toan. Vi ser den där. Men nu är vi på trädgården i alla fall, det ska bli jättemysigt. Så. Vi sitter här på trädgården, vi har bytt plats. Vi sitter i soffa. Ja, vi sitter i soffan nu och det är värme här och det är så skönt. Och så har vi fortfarande Alex och sen har vi milfen där liksom och ni ser ju alltså liksom daddy's out there, watch out, the milf is out. Nu sitter vi här på toan, eller Jelena sitter på toan och jag väntar på att det ska bli min tur och ja, det kanske har lite... Alltså du är väl full, fan vad steg du inte svarar. Så, ja. Och så 5 minuter efter svarar du. Okej, okay, kanske lite mycket att dricka, men det här löser det nice. Vi. Varannan shot löser allt. Men ni under 18... När man blir bjuden på att dricka är det nice. Men ni under 18, vatten. Ni är över 18, gör fan över vi, men drick det blir bra. Ja, under 18, drick bara vatten hela tiden, då får ni fin hud. Ni är över 18, drick alkohol varje dag. Gör fan vad ni vill! Nu jävlar blir ni kända. Jag vet inte fan vad jag ska säga, så puss puss. Nu går vi från trädgården för vi ska till Subway för att fucking äta för jag är så jävla hungrig. Jag bara vi äter. Jag är så hungrig, jag äter bara för att det är gott. Och jag bara vi äter. Ät mat. Ja. Mat. Så nu ska vi till Subway. Förhoppningsvis. Men man vet aldrig för lite om de där sakerna. Jätteont, jag slog i min hand. Det gick förbi en jättesnygg polis förut. Ja. Men jag slog i min hand, det är jätteont.
kan inte säga till honom att komma tillbaka och kolla på min mamma. Nej. Kolla, det är jätteont. Men annars drar vi till Donken, mamma. Nej. Ingen Donken. Jo, men jag... Ja, mens. Jag har inte mat heller. Ja, men mat som mat. Jag jävla Subway. Jag vet. Fan, vad roligt att visa att slå fyra. Ja, så såklart så visar Sabbe att de är öppet fast de inte ens öppet. Så att vi ska gå till Donken. Så, nu har vi varit på trädgården och nu är jag här utanför mitt hem och ska sova och gå och lägga mig. Jag har haft det jättekul idag. Jag skulle vilja gå ut på krogen, men det vill inte gällena. Men liksom man får respektera båda två, att båda inte vill. Så att jag ska bara gå hem och typ dö och sova. Så får ni ha det så bra sen. Jag har gjort liksom jobbet för att jag skulle jobba eventuellt. Men de ringde i alla fall, men jag valde inte att svara. För jag skulle faktiskt göra något kul. Jag ångrar lite att jag inte jobbar, men... Jaja, vad gör det om 100 år? Men nu ska jag hem, så ni får ha det så bra, så får ni sova, så får ha det så bra, så hörs vi sen. Glöm inte bort att ni är värdefulla och fina. Puss, puss, hej då!